Håll koll på den lokala fotbollen. Spana in lokalfotboll.se. Råda har precis tagit sista chansen till en division 1-plats genom att besegra Falköpings Kick hemma med 3-2. Tränare Zacharias Svensson, det måste kännas riktigt gött. Ja, det känns fantastiskt skönt. Var det ett måste idag att ta en trea? Ja, alltså kollar man på tabellen och sånt där och håller man på med sånt så var det ett måste. Men vi har ju sagt att vi ska ligga topp tre, vi ska ge oss själva chansen ända in i slutet. Sen om det räcker det får vi se, vi har inte bråttom så sett. Men det var jättekul att slå Falköping här idag. Ni har ju som sagt hade ett par poäng upp innan den här matchen och nu är ni bara 3 poäng efter duon Falköping och Hörnebo. Som sagt, hur stor chans har ni att ta den här översta platsen? Poängmässigt och sånt där, Falköping och Hörnebo har ju varandra kvar, vi har ju mött bägge två, så vi har väl på pappret då, om man får säga att det finns några lätta matcher, men vi har väl det lättaste schemat i så fall om man ska jämföra då, men som sagt, vi vill vara topp tre för vi vill ge oss chansen ända in i slutet och sen hoppas vi att det räcker, men vi skulle inte göra det så är det ingen fara på taket, för det vi håller på med det är ett långsiktigt projekt. Om vi tar dagens match då som ni vinner med 3-2 som sagt, om du tar oss igenom den lite kortfattat där. Hur låter det med första halvlek till exempel? Alltså, vi pratade väldigt mycket om innan om energi och kommando i matchen. Och vi sa ju naturligtvis då själva att vi skulle gå ut och föra den här matchen från start. Då pratade vi väldigt mycket om duellspelet, att det blir avgörande idag. För att du måste vinna dueller först för att sen vinna boll. Och det tycker jag tycker faktiskt att vi tog kommandet här idag. Och du tycker att ni vinner rättvist? Ja, det gör vi. Det finns inget lag i serien som har ens tagit poäng här på Rådavallen. Så vi är starka här och det klarar inte Falköping idag heller. Ni kommer ju troligtvis börja gå fullt då, de 5 sista matcherna för att ha chansen på den här första platsen. Vilka faktorer blir viktiga då för att kunna ta de där 15 poängen? Att man inte slappnar av. Att man fortsätter och förstår att inställning, energi, koncentration och de bitarna, det är liksom A och O i en fotbollsmatch. Och även fast det inte är Falköping och Hörnebo vi ska möta framöver här nu, så gäller det att man inte slappnar av. Det kommer bli viktigt. Du pratar om att det är en långsiktig grej. Hur långt har ni kommit med det här lagbygget som du tog vid här innan säsongen, tycker du? Längre än förväntat. Jag trodde inte vi skulle vara så långt framme som vi är, men de har tagit åt sig jättebra. Det här är det bästa tränaruppdraget jag har haft, för de är så villiga på att ta emot och lära sig. Det är jättekul faktiskt. Då önskar vi lycka till både med det långsiktiga bygget och med resten av vår säsong. Tack så hemskt mycket.